alla allesamman. Idag så ska jag bjuda på en supergod rätt där vi gifter Thailand med Sverige. Och det blir nämligen en laxgryta. Och i laxgrytan, smakerna där är kokosmjölk, ingefära och lime. Visst låter det supersmarrigt? Men jag börjar med att hacka lite vitlök, för den ska vi bottna grytan med. Citrongräs tycker jag är en väldigt härlig sak, för att det är nämligen väldigt aromatiskt, har en tydlig arom av citrus, samtidigt som det är lite gräsigt. Så det är lite annorlunda än vad citrusfrukter faktiskt är, och dessutom så är det inte surt eller syrligt överhuvudtaget, utan bara mycket aromer och super mycket smak. Citrongräs, det får man gärna banka så att det går lite sönder, för att då släpper man loss mycket aromer som blir extra härliga. Man kan också bara skära det, men banka först så blir det ännu mer smak. Men citrongräs, det äter man inte om inte det är väldigt, väldigt, väldigt finfördelat. Utan det funkar lite grann som lagerblad. Ni vet, man lägger det i grytan, låter det koka med, sen plockar man bort det och äter inte upp det. Jag har delat upp lite shiitake-svamp här och det kommer gå in i grytan. Och den har jag valt för att jag tycker den är väldigt god och gillar den själv. Men man väljer den svamp som man själv tycker om, champinjoner, ostronskivling eller vad det må vara för någonting. Men svampen är väldigt god här i alla fall. Och sen så har jag chili här som också ska gå i grytan. Men det tar man ju såklart bara om man gillar hetta, för grytan blir också jättegod helt utan. I grytan så har jag också smakat upp det med fisksås och balanserat upp det med lite socker. För sen så kommer jag också ha i lime som bryter sockret med sin höga syra, och det kommer bli riktigt smarrigt. Nu ska jag skinna av laxen här och tärna i stora kuber som ska få gå ner i grytan. Det som många kanske inte tänker på är ju att korianderstjälkarna har också jättemycket smak. Faktiskt mer smak än bladen. Så de är jättehärliga att stoppa ner i soppor och grytor och så. Och sen så använder man ju såklart bladen för garnityr sen. Nu ska jag ner med de här hackade stjälkarna i grytan. Och så ska jag också ner med lime, pressad och även lite limezest. Och laxen såklart. Och sen så är det klart att äta. Nu är middagen i stort sett klar, för jag har bara dratt grytan ifrån plattan och sen så sätter jag på ett lock. Och nu ska det stå här i 10 minuter och då blir laxen färdig i den här underbara thai-grytan med smak av ingefära, kokosmjölk och lime. Och till den serverar jag ju såklart ångande varmt jasminris, vad annars. Och receptet på denna underbara rätten, det hittar ni på köket.se. Och imorgon så kommer Tom hit och lagar lövbiff med riktigt goda tillbehör. Missa inte det. Hej då!